Så där, då ska jag använda den här grafen och bestämma A Om F av A är lika med 2 Så det jag behöver göra här då det är att leta reda på tvåan här på Y-axeln Och så sen så drar jag en horisontell linje så här Till dess att jag möter kurvan Och när jag har kurvan Så går jag ner Sådär och så sen så ser jag vad jag har för x-värde här. här. och Det är mitt a. Så a är ungefär detsamma som 0,65.